Och här i studion har vi nu Mattias Karlsson, gruppledare i Sverigedemokraterna. Välkommen hit. Tack så mycket. Det senaste först då, kan vi börja med idag, så stängde ni då av en politisk tjänsteman, en politisk sekreterare. Varför kände ni er tvungna att göra det? Nej, men vi har ju en nolltolerans i partiet som vi har haft sedan länge när det gäller ideologiska avvikelser, uttryck för radikalism och extremism på olika sätt. Och det gäller även våra tjänstemän. Det är viktigt att de som arbetar får dela vår värdegrund. Och i det här fallet så har då den ena incidenten efter den andra staplats på varandra när det gäller uttalande och andra saker på sociala medier. Mm. Och då tyckte vi att gränsen var nådd. Men gränsen var nådd. Han har ju spritt sina åsikter på exempel Facebook helt öppet i flera år. Ja, men som sagt, man får ju bedöma helheten. Man kan alltid förklara bort en enskild incident, två enskilda incidenter och så vidare. Men när det kommer upp till en kritisk massa så till slut så allting pekar åt samma riktning också. Man måste kunna sprida olika typer av nyhetsmaterial och den här typen av saker. Men då menar du pekar åt samma Ryssland, håll tillräckligt länge. Men var det någonting idag han skrev, menar du, som... Nej, vi har varit medvetna om det här ett tag. Vi har försökt föra en dialog med honom. Vi har också gjort en egen utredning för att se hur mycket finns det här, hur lång tid tillbaka går det, hur ser mönstret ut. Och idag så landade vi i slutsatsen att det går inte att ha honom kvar längre på riksdagskansliet. Alltså stänger av, säger ni, betyder att han kan komma tillbaka? Han kommer inte komma tillbaka till riksdagskansliet. Nej. Men du, det här är då den andra personen som slutar den här veckan. Igor Putilov har det pratats mycket om också. Alltså har ni ingen kontroll? Har ni dålig kontroll på vad jag medarbetare sysslar med och innan ni anställer dem? Nej, tycker jag inte. Alltså, när vi får information till oss och vi har hunnit få tiden att också utreda det, då agerar vi. Men det här, återigen, Facebook, det har ju pågått under en lång tid. Ja, som sagt, men alltså, man måste titta på innehållet i varje enskild sak och sen så får man se också, finns det ett mönster här eller är det bara att man vill finns det rimliga förklaringar till varför man vill sprida olika typer av bilder och nyhetsförmedling och sådär. Vi har ju yttrandefrihet så man kan ju inte slå ner på alla typer av saker som man kanske inte delar. Va? Jag delar ju själv till exempel inslag från Aftonbladet. Och, jo, men jämför du det? Från Centerpartiet nu. Jämför du det, menar du? Nej, det gör jag inte. Jag säger bara att man måste ge ett visst utrymme för avvikelse, men när det går för mycket, när det blir ett mönster, då måste man agera. Mattias Karlsson, vi ska säga välkommen till Anders W. Jonsson också, gruppledare för Centerpartiet. Du tillhör de som var väldigt upprörda idag. Varför då? Jag var oerhört upprörd över det här första fallet, därför att det är en uppenbar säkerhetsrisk för hela riksdagen. De politiska partierna har ett stort ansvar i att säkerhetskontrollera de tjänstemän som får tillgång till riksdagen. Och här har man anställt en person som figurerar under 5 olika identiteter, och det visar sig att han har fått 6 miljoner kronor av en kriminell rysk affärsman med kopplingar till Putin-regimen. Det är oerhört allvarligt. Och det här andra fallet idag, det bekräftar ju bara de gemensamma nämnarna, nämligen Ryssland, Kent Ekeroth och Sverigedemokraterna. Mm. Vad tycker ni att borde göras då, eller borde ha gjorts? Ja, Sverigedemokraterna borde ha agerat långt tidigare. Här lyste alla larmlampor och Sverigedemokraterna valde att inte göra någonting. Och då kan man ju fråga sig varför. Är det så att man har varit tafflig i säkerhetskontrollerna, eller är det här sambandet med Kent Ekeroth, Ryssland, hur man agerar i EU-parlamentet och de broderpartier man har runt om i Europa som tar emot stora kontantstöd direkt från Putins regim? Hur svarar du på det? Man brukar säga att tomma tunnor skramlar mest. Jag har sällan mött en tommare eller skramligare tunna än Anders W. Jonsson. Du har stått hela dagen idag och anklagat oss för att inte ha gjort tillräckligt. Men på varje gång jag har frågat dig, vad tycker du att vi skulle ha gjort? Vad är det vi har missat? Vad är det ni har i era säkerhetsrutiner som skulle kunna fångat upp det som vi har missat? Så har du varit svaret skyldig varenda gång. När det handlar om säkerhet i riksdagen så har Sverigedemokraterna gång på gång under flera års tid lagt fram förslag om att förbättra säkerheten i riksdagen. Det har ni stoppat. När det handlar om säkerhet för Sveriges medborgare som under tidigare så rustade ni ner försvaret, ni rustade ner polisen, ni släppte in 10 000 potentiella sexualförbrytare och terrorister som inte hade giltiga ID-handlingar. Så att ni har inget track record med säkerhet, kommer inte att påstå det. Vad gör ni annorlunda? Vi släpper inte in en tjänsteman på riksdagskansliet som har 5 olika identiteter och skriver debattartiklar under falskt namn. Vi skulle agera omedelbart om det visar sig att en av våra tjänstemän fick 6 miljoner kronor av en kriminell rysk affärsman med direktkontakter till Putin. Hur skulle du agerat när han är sjukskriven? Skulle du gått hem och brutit mot arbetsrätten, gått hem och korsfört honom i hans hem när han är sjukskriven? Han var ju sjukskriven när han uppdagades. Du har upprepat det här med kopplingar till Putin-regimen. Vad är det för kopplingar? Svara på den frågan. Vad är det för kopplingar han har till Putin-regimen? Det här är ju uppenbara kopplingar där flera av Sveriges ledande säkerhetsexperter har sagt att det här är ett konkret potentiell risk. Jag kan tala om för dig vad den kopplingen består. Det består av att han köpte ett hus av en person som är gift med en tjej som jobbar på skattemyndigheten i Ryssland.
Det är det som du beskriver som kopplingen till Putin-regimen. Och det illustrerar hur tom din retorik är, upplåst och överdriven. Fast en sak som du var inne på och som var inne på inslaget också. Båda de här personerna har ju arbetat för Kent Ekeroth som själv figurerat i den här Russia Today, statskontrollerad media i Ryssland. Alltså, hur påverkar det här förtroendet för honom att båda de här personerna har knutit till honom? Alltså Russia Today är en kanal som är styrd av Putin-regimen, som är en auktoritär, antidemokratisk regim som vi tar avstånd från på alla möjliga sätt. Och det har vi gjort i resolutioner, i uttalande. Titta vad jag skrev på Facebook för bara några dagar sedan. Men det är också en tv-kanal som når 600 miljoner människor. Och ska vi som politiker börja göra ideologiska prövningar av vilka tv-kanaler vi deltar i, då slutar det ju att vi står och pratar med våra egna partier. Men om man tänker så här då, att båda de här personerna har anställts av honom eller kring honom, som har visat sig inte ha varit särskilt bra anställningar, påverkar det förtroende för honom ifrån er sida? Alltså jag menar att vid anställningen av Egil Putilov, den information som vi fick till oss då, ingenting talar för att det var fel att anställa honom då. Vi bad Säpo, vi är det enda partiet i riksdagen, tror jag. I alla fall alla partier gör inte det. Vi ber Säpo att kontrollera alla våra nyanställningar. Det gjorde man. Vi fick tillbaka en rapport som visade att det fanns inga skäl att stoppa den anställningen. Mm. Sen har det kommit fram saker i efterhand, men det kunde vi inte veta då. Våran kanslipersonal hade inte kunnat ta fram den. Och Anders är fortfarande svaret skyldig. Hur skulle man kunna få fram den informationen? Vad är det vi har brustit i? Vad är det ni gör? Den här husaffären till exempel. Det är ju ett antal saker här som har brustit. För det första att anställa en person som har fem olika identiteter. För det andra att inte dra i larmklockan när det visar sig att man får 6 miljoner kronor. Det har du sagt, Anders W. Jonsson. Vi får helt enkelt tacka där så mycket. Både dig, Anders W. Jonsson från Centern, och Mattias Karlsson från Sverigedemokraterna. Vi går vidare i sändningen. Nicke.